Hej, Linda Hallberg här. Jag tänkte att jag idag ska göra någon form av sminka över makeup eftersom jag redan är sminkad. Och ibland så har man inte tid att tvätta av sig och sminka om sig, utan man måste helt enkelt sminka på det man redan har. Så jag ska göra något helt annorlunda över det här. Så det är bara att hänga på. Jag tänkte att jag ska börja med en ögonpenna från Max Factor som heter Green Glow och lägga i ögonvrån. Så jag kommer liksom måla över det guldiga jag har med massa andra färger. Så. Sen så tänkte jag att jag ska använda gult i ögonvrån. Och det är en penna från Max som heter, nu ska vi säga, Primary Yellow. Och den lägger jag precis i inre ögonvrån. Sen så kommer jag fortsätta med en gelskugga som heter Teal, som kommer från NYX. Som är lite grönblå, eller tealfärgad. Och den kommer jag jobba in i efter den gröna. Med en liten pensel. Den här tänker jag att jag ska lägga ända ut i yttre ögonvrån. Och där tänkte jag att jag ska lägga lite blått sen. Eftersom att det liksom fäster i den här gel-linern. Lite halvknepig att sudda den här, men jobbar man bara ut ordentligt så går det bra. Så. Och det här gör ingenting om detta inte är helt perfekt nu, för att vi kommer jobba mycket med att sudda ihop allting lite senare. Nu kommer jag använda från Max Factor deras Wild Shadow Pots i färgen Sapphire Rage som är blå. Och lägga den längst ut och tona in den lite i det gröna eller i det tillfärgade. Och med det nu så försvinner även lite av det bruna som jag har lagt på förut. Fast jag vill ändå ha kvar lite av det bruna för att få en skuggning som inte är super skrikig, utan som ändå är alltså färgglad men med lite brunt i, så att det är fortfarande lite sotat. Så. Och sen så kommer jag att jobba lite mer med den gröna pennan, för jag känner att jag vill ha lite mer grönt än blått i den här makeupen. Så jag liksom suddar med kajalpennan, kan man säga. Så, och sen så känner jag att jag vill ha liksom lite brunt just för att tona ut det upp mot ögonvrån. Och då kommer jag använda en skugga från Max som heter, nu tänkte jag säga något annat, men Uninterrupted. Och den kommer jag liksom bara tona ut upp mot ögonvrån. Tänkte jag säga, upp mot ögonbrynet. Och här kan man också, om man inte har den här skuggan, så går det jättebra att ta ett solpuder som är lite så här rödbrunt. Yes, nu känner jag att jag är färdig med ögonlocken. Så jag ska börja med att måla lite under ögonen. Och där tänkte jag att jag ska ha lite lila. Och då tänker jag använda en skugga från Youngblood. Som är lite, vad ska man säga, lite dov lila, så att den blir inte jätteskrikig. Och den heter Heather Smoke.
Den är faktiskt helt ny så jag har inte provat den förut. Men jag tror att det kan bli jättesnyggt till. Just dova lila färger brukar passa till det mesta. Självklart ska jag inte ha den här läppfärgen heller sen, utan jag kommer ändra det till något kanske lite mer rosa neutralt. Så, och sen så kommer jag faktiskt ta den här Uninterrupted igen och lägga under det lila för att tona ut mot min hudfärg. Så, nu så ska jag lägga lite svart ögonskugga som en liten sotig eyeliner. Och jag kommer använda Too Faced Naked Eye Palette. Och den svarta färgen Stiletto. Den som är längst ner där. Kommer jag att köra lite som en eyeliner. Bara precis liksom längst ut i kanten. Sen tycker jag av någon anledning att de här läpparna faktiskt passade till. Men för liksom variationens skull så ska jag faktiskt byta läppfärg ändå. Och som ni ser nu så behöver inte alltid färgglatt bli supergalet. Utan det kan bli sotigt men ändå liksom med en touch av färg. För många är rädda för, så fort man säger till exempel blått så blir man så här, oj, jag vill inte ha blått liksom. Men man kan använda blått och det här är nog en ganska knallig blå färg. Och det här är en ganska knallig grön ögonpenna. Men tillsammans liksom med lite sotigt och sånt så blir det jättesnyggt. Så, och sen så ska jag lägga på lite mascara. Har jag redan gjort sen innan, men jag kommer lägga på lite till bara för att få bort det här pudriga ögonskuggsfluffet som har lagt sig ovanpå. Sådär. Sen så har jag glömt att lägga kajal i ögat och då ska jag lägga Glow Minerals Precision Eye Pencil i färgen Peach för att få en liten uppljusande effekt. Sådär. Då ska jag ta bort läppstiftet och det lättaste tycker jag är att om man tar en pad och sen så drar man neråt en gång, vänder på den så att man liksom inte kletar ut det som man redan har fått på padden. Drar åt sidan, så, och sen så tar man en ren sida, drar åt andra sidan. Då får man inget kladd i ansiktet och det fick jag i alla fall nu, men det brukar lösa sig. Och sen så brukar jag ta en foundationborste, klicka ut lite foundation på handen och sen så bara liksom måla över läpparna för att de inte ska bli, alltså att man inte ska få den här röda munnen. Så, på läpparna så ska jag ha ett läppstift från Oslo Airlines som heter FBU.
som är lite lätt rosatonat, väldigt fint neutralt till en färgglad makeup. Sådär. Jag ska lägga på lite rouge. Och jag kommer använda Makeup Stores Cherry Blossom. Lägga lite på kindbenen. För att få en frisk och fräsch känsla. Så, och sen ska jag lägga lite highlights på slutet. Och det är Youngbloods Lunar Dust Defiant Twilight. Där lägger jag lite precis på kindbenens högsta punkt. För att få liv i ansiktet. För att liksom höja kindbenen lite grann. Jag lägger på näsryggen. Lite på hakan och lite i pannan. Det blir liksom inte glansigt utan det blir mer lyster liksom. Det ser inte så fett ut som en olja kan göra till exempel, utan det blir bara snyggt och schysst. Så, nu ska jag bara släppa ner håret. Så där enkelt kan du göra en makeup till en helt annan genom att bara liksom måla över ögonskuggorna med kajalpennor och andra ögonskuggor helt enkelt. Och sen släppa ner håret, sätta på en hatt. Så blir det en helt annan look. Tycker ni att det här är kul och vill ni se mer så glöm inte gilla klippet och prenumerera på Bang Beauty, så syns vi nästa vecka. Hej då!